Hur är det då om vi tittar på, om vi går tillbaka till någonting som Ann-Marie själv nämner här. Vi tar gruppmötena. Hur går ett gruppmöte till i Sverigedemokraterna? Det har ju gått ifrån ett mera resonemang mellan partiledning och så vidare när partiet växte till att bli en envägskommunikation där några stycken, som jag kallade fyras gäng, bestämmer allting. Och vi ledamöter är fullständigt ointressanta egentligen. Och det här tycker jag är en skrämmande utveckling. NATO, samma sak. Landsdagarna, jag har stått på landsdagarna, jag har skrivit det här programmen. Budgeterat, det var inga problem. Jag hade föredrag i Stockholm här ute för 110 stycken om vår politik som var fastställd på landstagarna. Samtidigt som tjänstemännen berättar för mig, det läcker som ett såll det här, så sitter man ett antal stycken och funderar på hur man ska kunna göra och kommer då på den fantastiska idén att kuppa igenom det här på en valkonferens. Där tar man upp den här frågan. Och då har du en minut på dig att övertyga alla ombudsmän att du inte ska lägga ansvaret på partistyrelsen. Och mandatet var inte att gå med i NATO. Och vad tog folkomröstningen i vägen, som vi har sagt? Och så hittar man på en hotbild som inte fanns, va? Och vi kom ju inte till tals. Vi hade ingen aning om det här. Bakom ryggen på försvarsutskott och utrikesutskott så sker denna handel. Och det är det här jag vill belysa. Och vi är inte ensamma. Det är inte så att det här är bara mot SD. Utan det måste riktas mot, som jag uppfattar, ett oerhört stort mot den demokratiska ordning vi har. Och det här är det då, makten när den utövas på det här sättet, då bygger du in också belöningssystem för den som håller med eller är tyst. EU skulle vi lämna. Ja, då skulle vi förändra inifrån. Och så bestämmer man. Ingen resonemang med oss ledamöter. Vi är ju faktiskt valda utifrån från medlemmarna som tyckte att Ristov ska vara i försvarsutskottet. Det kanske man ångrat, men man tycker ju så. Men du sitter där och har absolut ingenting längre att säga till om. Därför det bestämmer en liten klick. Inte bara SD utan i partierna. Det här måste vi uppmärksamma och jag vill slå ett slag för det här. Och sen kan ju någon tycka, nu går han på SD igen. Nej, glöm det nu. Nu har vi i alla fall Moderaterna också med samma system enligt Ann-Marie Pålsson. Vi känner igen varandra mycket i det här och vi måste göra någonting åt det här ute i organisationerna. Sen har vi då Sveb-TV. Då kommer gruppledaren till mig och säger, du får inte låta dig intervjuas av Sveb-TV. Jag höll på att ramla av stolen. Ja, du har väl inte med att göra vilken journalist som jag inte låter mig intervjuas av. Jo, det bryter mot kommunikationslagen. Maktutövning och trycket. Vilken då kommunikationslag? Har vi en lista på journalister som några bestämmer i ledningen? De här får ni inte intervjuas av. Det är fria medier som vi alltid har hyllat. Och min reaktion är ju, det beror ju på vad jag säger i intervjun. Inte att det intervjuas. Jag har blivit intervjuad i Aftonbladet, det har aldrig varit något problem. Men nu är det fria medier och då kanske man får kritik från det. Från Aftonbladet och andra. Nu går man på fria, det är ju några fascistkanaler och det är det och det och det. Istället för att stå upp på de fria kanalen. Och ni märker hur det tonas ner. Man går inte ens på en bokmässa där man diskuterar olika saker. Det kan jag återkomma till. Man vill inte visa sig på den enda bokmässan där du verkligen kan tala om vad du tycker. Ja till NATO, nej till NATO och ingen står och pekar finger till dig. Alltså när man inte ens kan bejaka detta, då ser man hur det flyttas upp att någonting annat betyder någonting. Inte våra gamla värderingar i Sverigedemokraterna eller de övriga partierna. Men det skapar systemet, makten när det utövas på det här sättet, hävdar jag ett hot mot demokratin. Och det gäller alla partier. Det här måste vi varje dag kämpa för att behålla demokratin. Det här duger inte längre. Det duger inte för mig och det borde inte duga heller för medlemmarna.
Det här är ju en liten klick i partiledningen med den makten man har. Och den makten kan påverka ju hela ner i organisationen. Och det här är jättefarligt om det fortsätter. Och ska vi göra någonting åt det här? Om svaret är ja på den frågan, då får ni se till att ni gör det då. Och ett sätt är att när ni röstar i kommande val. Det här måste ändras. Jag kommer med lite andra förslag också lite senare va. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.